Välkommen till en vlogg. I den här vloggen ska jag brunchfixa inför min brunch. För er som inte vet vad jag pratar om så klickar jag in nu lite klipp ifrån förra året när jag hade livets brunch. Update på hur det ser ut just nu. Goodiebagsen är på plats. Namnlappen är på plats. One Reason Why I Love You är på plats. Det här kommer ett jävla långt led, ledet halvslut. Så du såg så när jag är mycket tid och energi. Så i år gäller samma sak igen. Och nu ska jag köpa lite förberedelser, det vill säga lite dekorationer, även lite mat. Idag är det fredag och brunchen är på måndag. Så ni ska hänga med på brunchreleaserna. Jag har min killkompis här som ska hjälpa mig. Så ni ska hänga med idag, det kommer bli skitkul. Jag var på Flying Tiger. Skitbra butik om man ska fest, men de har jättedåliga saker nu. Så jag köpte klistermärken, jag kommer berätta varför sen. För det är en skitrolig lek vi ska köra. Och sen köpte jag sån här för att när man ska sätta sig så ska den här med sitt namn sitta fast i en shot. Så man tar sin shot med sitt namn, så går man till en plats och sen precis innan alla ska äta så shottar man. Jätterolig idé som jag såg på Pinterest, som jag vill visa. Nu är vi på Lagerhaus. Och jag har, förra året fyllde jag 18, så jag har liksom 18, men nu måste jag vara 19. Så jag måste ha en ny siffra. Vart har man det? Här. Sifferballonger. 9. Där. Perfekt. Sen ska vi ha... vad ska vi ha mer? Jag har de här hemma också. Hurra-ballongerna. Så de ska vi ha. Jag funderar på om man ska ha den här. Inte, det är god. Är det fint med? Ja, jag köper det. Eller hur? Eller blir för mycket, jag har ju så jäkla mycket dekoration i kläder, det kanske blir för mycket. Det här är ju väldigt petigt då, det måste ju vara perfekt. Men vi kan ha såna här ballonger, för de är fina. Och sen så ska jag ha hälften rosa, hälften vit, alltså varannan rosa, varannan vit. Det blir jättefint. Nu är vi på kalaskommande, för man har faktiskt bra sätt upp festbutik i Täby. Det är ju först Flying Tiger, sen Lagerhaus, sen kalaskommande. Nu köper jag på såna här ballonger, jättefina, kolla, de är så här lite... glitteriga rosa pärlemo. Jag köpte vita på Lagerhaus, och så det ska vara varannan vit, varannan rosa. Så de här blir jättefina. Och nu ska vi ha, jag måste köpa lite saker på Picard, som är så här en fransk frysbutik där de har jättegoda så här amerikanska pannkakor och sånt. Som att finna upp, alltså som är så goda. Så dit ska vi gå. Men nu ska vi ta de här. Det är fett bra. De har de godaste croissangerna jag har ätit, ever. Alltså ever. Så det funkar så att det är liksom frysta bilder på allting. Och så går man och plockar det på en dag. Så det är viskigt. Här, de där, alltså de här pannkakorna är så sjukt goda. Och de där chokladcroissangerna. Så kan vi ta den, vart är de vanliga croissangerna? De ska också vara här någonstans. Och här har de jättegoda macarons också. Så jag ska ta lite macarons, lite pannkakor och lite croissanger. Sådär, jag är hemma ifrån min lilla shoppingtur. Det handlade inte liksom all mat och blommor och sånt, för att eftersom det är fredag så måste allting hålla sig fint till måndag. Så det får jag sköta på söndag med Elin, när hon hjälper mig att bära och när det är färsk mat. Jag tänkte att visa er min outfit, för att den här videon är faktiskt i samarbete med NKD, Naked, som är min favoritbutik ever. Jag tycker typ automatiskt att fysiska butiker har börjat prestera mycket sämre, typ H&M och Zara. Tycker jag gör sämre saker nu än vi gjorde förut. Och NKD har verkligen, alltså verkligen gjort sjukt nya saker. Så det här orden som jag gjort nu är den som jag är mest nöjd med någonsin. Så att jag skulle visa er min outfit först och främst. Jag har väska, bara så. Sen har jag en vit topp. De har så himla snygga t-shirts, så här kroppade.
Man kan ha liksom en sån bralett under. Den är supersnygg. Och jag har den även med den här kjolen. Alltså, den här kjolen är så snygg. Och den sitter liksom snyggt. Inte liksom för tight. Och så snyggt med benet där. Och sen har jag bara ett par sådana sneakers när jag skulle göra lite ärenden. För att det ska vara skönt. Och jag har även min killkompis som ska få lite smakråd. Så vad tycker du om den här looken? Ser väl bra ut. Ja. Alltså casual. Ser bra ut. Ja. Nice. Har du något betyg från 1 till 10? Ska jag där typ 7? Ja, nice. Jag tänker att den här sitter inte på mig. För det är bara omnatt. Det är exakt samma modell fast den är ljusrosa. De har hur många färger som helst. Och jag tycker att det är få t-shirts som är så flärring som deras t-shirts är. Så de här rekommenderar jag verkligen. Jag har en likadan. Gud. Okej, nästa topp ser ut så. Vad tycker du? Jag tyckte den var snygg, men den matchar inte kjolen. Nej, det är inte tanken om kjolen. Men annars, ja, den var snygg. Jag skulle ge den också en 7. Jag älskar den. Det är supersnygg. Okej, en av mina favoritoutfits är det här setet. Som är så snyggt. Det sitter som en smäck. Och det är så snygga detaljer här som matchar med det här. Och så har de lite så här, den har lite coola byxor där nere också. Det som är bra är att man kan ha tröjan separat till någon annan nederdel. Och byxorna separat till en annan överdel. Vad tycker du om det här? Jag tyckte det där var det snyggaste hittills. Det är en 8. En 8? 8, 9. Ja. Nästa är den här blusen som jag tycker är så jäkla söt. Man kan ha den med så här en vit bh under eftersom det är vita prickar. Jag älskar den här. Vad tycker du? Ja, den var också tjusig. Skulle ge en 7. Ja. En annan söt blus ser ut så här. Superfin. Lite orange-röd. Jättefin färg. Vad tycker du om den här? Jag tyckte också den här var väldigt fin. Skulle ge en 8. Jag släppte bara ner mitt hår för att det var jättefint. Här är nästa topp, vad tycker du om den här? Jag tyckte det var snyggt, ja. Passar lite med byxorna, ja. Men ge det en 7 ändå. Ja, jag älskar den här, det är jättesöt. Jättesöta blusar. Mm. Nästa är den här klänningen, väldigt tight. Lite sexy men ändå vardaglig tycker jag. Vad tycker du om den här? Ja, jag tyckte det var en av de finare, jag skulle ge en 8. En 8. Nästa är det här sättet som jag tycker är så snyggt, jag kommer lite närmare nu. För att det som är så bra med den här är att den är så tunn. Det är liksom som ett så här tunt typ linnematerial nästan. Så det är jätteskönt om det på sommaren utan att det blir för varmt. Vad tycker du med? Tyckte du att det hela sättet var ganska snyggt? Ja. Ger det en 8? Ja, nice. Men jag tänkte säga en grej innan vi fortsätter. Att jag har haft ögoninflammation. Så det är därför jag är väldigt så här naturell. Eller så, man ska ju alltid vara naturell. Men om ni tycker om jag ser rad ut i ögonen så är det inte för att jag är en... drug, utan det är bara för att jag har haft ögoninflammation. Nästa är den här toppen som var fett snygg ihop med de här brallorna. Vad tycker du? Jag tyckte toppen var snygg, den var så här casual. Ja, nej. Casual. Casual. Så nej, men jag ger den en 8 faktiskt. Mm. Jag älskar den här, fett skön. Det skönaste som finns är ju travel i sköna kläder. Och de här tycker jag är assnygga, bara snygga liksom. Mjuksbyxor, högmidade. Denna kod är här, det är jättesnygg blå färg. Och bara skön att ha hemma också, tycker du? Mm, alltså det är ju vanliga mjukisbrallor. Ja. Så 10-10 alltså. Ja, okej. Okay, ja. Sen denna kod är sjukt snygga underkläder. Bland annat det här som jag testade. Jag kan inte testa det på kameran. Men det var så sjukt jäkla snyggt. Ett så här vitt set. Med matchande jättesexiga trosor. Så ser de ut. Och så har jag en likadan svart topp. Men jag glömde att klicka in trosorna. Men alltså sjukt snygga och jättesköna BH-ar, eller braletter du. Nej, den här t-shirten är jättefin. Också en av KD är så här snygg passform. Jättesnygg, lite avklippt här på kanten. Vad tycker du? Ja, snyggt. Ja, och sen har jag även exakt likadan fast i den här färgen. Ja, den där var snyggare tycker jag. Vill jag den färgen mer? Ja. Så snygga. Nästa är den här klänningen som jag tycker är alltså så. Och kolla ryggen hur satt. Och sen satte jag bara ihop det med det här bältet som också är från Nike, fast det är alltså jag köpte det separat. Jag tyckte det var jättesnygg kombo, vad tycker du? Jag tyckte inte den var så jävla snygg alltså. Vadå, klänningen? Nej, ja klänningen. Och då, för att den sitter för lösa? Nej, det gör den, det ser ut som ett bordstuk. Jag tycker den är supersöt. Här har vi en jättefin klänning som kanske Patricia ska låna mig på brunchen. Alltså så söt. Jag älskar den här färgen, jag tycker färgen är jättefin. Vad tycker du då? Den här var riktigt snygg faktiskt. Det var det? En 9 av 10. Oj, oj, oj! Nästa är min favorit av den här hela naharen tror jag. Det är den här skitsnygga gröna jumpsuiten. Jag tycker i alla fall att jag passar jättebra i grönt. Jag älskar grönt. Och jag tycker att den här är så fruktansvärt snygg. Den sitter jättesnyggt.
Vad tycker du då? Tyckte också att det där var en av de finare plaggen. En av de finare plaggen. En 8, 9, 8 och en halv. Jag är den här 10 av 10. Sen har vi den här väskan som är alltså perfekta sommarväskan. Det är så trendigt med såna här väskor nu i sommar. Och det bästa med alkohol är att de har så himla snabb leveranstid. Så om ni ska iväg någonstans, bara shit, jag ska åka till Kroatien om en vecka. Så bara, då har ni en Iked. Då beställer ni hem en sån här. Och så har ni med er på stranden, så kommer jag lova att ni är snyggast på stranden. Så där hörni, det var den här halen. Jag hoppas ni tycker det är lika kul som jag tycker. Och att jag även har ett manligt medskap. En manlig åsikt i den här videon. Det är alltid kul, för jag tycker att tjejer och killar kan ha så himla olika åsikter. Så det är kul att höra vad du tycker, Maja. Och om ni använder koden som står här, så får ni rabatt på Nikets hemsida. Så gå in och shoppa. Och nu fortsätter vi, är jättehungriga, så vi ska gå och laga lite lunch. Tada! Här är för brunchen. Jag har köpt, jag vet inte hur många, är det 100 liter helium? Mycket helium, man dricker typ 100 ballonger. Men vi ska inte ens ha till. Okej. Jag har köpt lite ballonger också. Det här är stora ballonger. Sådana som ska vara vid själva matbordet och drycken. Det här är heartballonger som blir en meter stora each. Så de blir fett stora. Jag ska kolla hur de ser ut i färg. Jag tror de är lite så pärlemo. Ja precis, de är lite typ blandning av vitt och silver. Och den här, oh! Vänta, oh my god, jag visste inte att det skulle vara så här stor. Vänta. Vänta. What the hell? Men gud, det här är ju hur stort som helst. Ni kanske inte fattar försöket upp under lite grejer. Det här är bara en ballong. Ja, ett sånt hjärta. Alltså två sådana har jag köpt. Jag lägger dem här. Rosar under. Och sen har jag köpt 2 meter stora ballonger. Så de här kan bli upp till 2 meter. Den här står i lab och den är vit. Och sen har jag köpt 3 ljusrosa stora också. Så det blir ju, vad blir det? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ballonger. Så det blir 3 på vardera sida. Och man ska alltid ha ojämnt antal. Så jag har 3 rosa, en som och 2 vita. Så blir 3, 3. Man ska aldrig ha jämnt antal. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty. Trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. Nu är det lite senare på dagen. Vi har ätit lunch, sådant. Men jag ska måla den här kärran. Den är, jag tycker att den här är så himla fin. Men det är så synd för att vi har haft den i flera år och den är så gammal. Så jag har gått och köpt lite rosa målarfärg nu. Så jag tänkte måla ljusrosa så kan man ha fina champagne och sånt på min brunch. Nu målar vi. Sommar med Louise istället för sommar med Ernst. Det här, mina vänner, det är satisfying. Öppna den här. Kolla. Inte det extremt satisfying. Okej. Okay. Och jävlar vad fint. Eller hur? Hur satisfying är inte det här? Hur fint blir inte det på riktigt alltså? Alltså så fint. Älsklingsgetingen! Kommer drunkna. Jag kommer säkert sticka mig för jag kommer bli förbarnad. Jag tror att jag knuffar ner honom i färg. I'm not gonna be there for you. Cause you were never there for me. Don't go asking what you did wrong. Ignorance will never say. No, was it meant for me? Why don't you just let it be? I gave you 1, 2, and 3 times that wasn't my good. Den är klar. Jag har dock bara målat 2 gånger på de ställena där man syns mest. Till exempel inte på hjulet. För jag orkar inte det nu. Det här tar ju typ en timme. Så jag kanske får göra det imorgon.
Men visst vart den fin? Ja. Varför har fan ni också? Hej, ni heter Louise från dagen efter. Jag lade avsluta vloggen igår för jag var så trött efter jag målade. Och jag och mina killkompisar och Charlie satt bara och snackade så att tiden bara flög iväg. Och sen somnade jag. Jag plockade undan lite, satt undan och sen så somnade jag. Men jag ska till jobbet nu så jag ville bara avsluta den här vloggen på riktigt. Vloggen heter det. Och jag tänkte att visa er här är den här blusen ifrån NKD. Som jag ska ha nu när jag jobbar på Hollister. Och sen så att de här små guldöringarna är också ifrån NKD. Så allting som jag har visat i den här vloggen länkar jag ner i beskrivningen. Även vilken storlek jag har. Och så tänker ni på att jag är 1,70. Och sen så använder ni den här rabattkoden för att få rabatt. Och så ses vi helt enkelt i nästa vlogg som förmodligen är brunchvloggen. Men vi får se. Puss puss!